Salka vill veta mer om hur ungdomarna har det i Rosengård och går till Rosengårds sporthall, en knytpunkt för ungdomar i området. Där träffar hon tränaren Dallas som jobbar helt ideellt. Jag har varit i Rosengård sedan 1973. Okej. Okay. Så har jag jobbat i skolorna här, på kvällen har jag jobbat här. Har jag kommit hit. Vad har du jobbat med i skolorna? Jag har varit fritidsledare. Okej. Okay. Och sen på kvällen, har du gjort för ditt eget intresse? Ja, mitt eget intresse. Och min kärlek till barnen. Okej. Okay. Ja. Det kostar ju pengar att driva något sånt här. Hur får du pengar till det? Jag söker olika fonder. Ja. Om de sysslar med kriminalitet, då kostar de mycket pengar till staten. Ja. Om du löser dem i häkte, det är en 2-3 tusen kronor dygn. Men här kostar de 250 kronor per termin. En annan som är engagerad i ungdomarna är tränaren Bobby. Robert Bobbysson heter jag. Vad var du? Trefaldig världsmästare jiu-jitsu? Ja, brasiliansk jiu-jitsu. Wow. Det är en liten annorlunda gräns. Ja. Jag bedriver en ideell förening. Jag har annat jobb. Så får man lägga tiden här för att försöka hjälpa till och se så de många människorna har någonting att göra. Är det bra med kampsporter i ett sånt här område där det är så mycket våld? Kampsport i sig är ju ett sätt att få ut mycket energi. Ett sätt att mäta sig på ett bra och positivt sätt under vissa, vad ska man säga, positiv vägledning och ramar. Det är han alltså där när han blev svensk mästare här. Och han är ungdomsinformatör här på Rosengård. Han äger två företag. Han heter Mohamed Ali, två gånger svensk mästare. Han är lärare. Francis Nort, två gånger svensk mästare. Han har precis färdig sin utbildning som psykiater i London. Och allihopa kommer här från Rosengård? Absolut, absolut. Det vi behöver mest av allt, det är ju att folk faktiskt upptäcker att det är inte farligt att vara här på Rosengård. Har du känt att det liksom är spänning i luften eller läskigt här? Alltså, när jag kom hit, då fick jag faktiskt en sån känsla. Sen har jag mött samma sak och sen när jag stannade upp och sa att vänta, men vad får jag höra? Mm. Då förstår jag ju mer vad det beror på. Alltså, alla är så trötta på att man säger fel saker om Rosengård. Ja, då är det så viktigt att man får ut någonting annat. Varje dag och varje helg händer det positiva saker där uppe i form av tävlingar. Handboll, basket, brottning. Men det skriver man inte om. Man skriver om när det bränns en bil här uppe. Men jag menar, det oftast så är det en handfull människor som kanske inte ens bor här på Rosengård som ställer till. Jag ska gå vidare. Tack snälla. Salka går vidare till brottningshallen där hon träffar ytterligare en tränare, Isak. Hej, Sally. Isak. Så det här är killar från fritidsgården. Det är från fritidsgården, ja. De tycker att båten är roligt. Ja. Just nu är vi i division 2 och vi hade kunnat vinna vår division. Men vi kan inte, vi har inte råd med det. Det kostar alltså att åka till Stockholm, det kostar 30 000 bara att gå upp till det. Och de pengarna har vi inte, vi kan inte finansiera dem. Av de elever som ni har, är det några som kanske aldrig har varit utanför Malmö? Alltså, det är folk som inte varit utanför Malmö. De har inte varit utanför Rosengård. Och vad skulle de göra fredag kväll ifall de inte var här? Alltså, de är ute på gatorna.